Det är fortfarande bara pruttar i det då. Man måste pyssla med rösten. Man måste ta i bra, tror jag. Mm, bubbla bra i badkaret. Jo, bubbla bra i badkaret. Åh gud, vad det står kisser. Oj, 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 vad du tar i. Oj, nu hade mycket i. Oj. Man börjar på att komma ur snart. Man sa att husse måste hjälpa för det där.